cinnamon. Add a bit of a dill. Yeah, boom. Det är så mycket. Nej, inte så. Läcker. Nej, inte mer. Skämt om en opa. Nej, skämt om en opa. Alltså, det kan inte mer. Det kan inte. Ja. Eerst een spiespa. Dicht. We doen dicht. Zo. Zo. Nou. Op de muur. Ja. Zo. Zo wordt het zwaar, hè.